Er det Brås tidning? Ja, hei, mitt navn er Roland Gjervrup. Jeg er sanger i dansbandet Rålands. Rålands. Ja, vi hadde en spilling her i parken i går. Ja, vi fikk en sånn her bysthållare oppslengt på scenen her. En A-kupa. Nei, BH. Jeg tenkte sette inn annons under opphittat, for hun kanskje saknar den her nu, stakkars människan. Nei, utan den blev mens vi spelade. Vad sa du nu? Annonsavdel? Ja. Vad heter hon, sa du? Gunn-Britt? Nej. Grill-Britt? Jag säger GB, bara du. Mm. 17 istället för 14. Jättefint. Tack för... Hallå? Man skulle ringa annonsavdelningen direkt här. Det är olika. Det är via växeln där. Så... Ja, hej. Mitt namn är Roland Gjervrup. Jag är sångare i dansbandet Rålands. Vi hade spelning i parken och vi fick en BH uppslängd på scenen här. En bysthållare, en A-kupa som... Ja, just det. Och jag tänkte sätta en annons under upphittat. Ja, och då tänkte jag att en lapp? Ja, i receptionen här. Ja, just det. Ja, men jättebra. Tack för tipset. Det är ju ännu bättre. Det blir billigare, ja. Ja, tack så mycket då. Tack så mycket. Hej. Just det, naturligtvis tänkte jag inte på det. För sätta en liten lapp i receptionen bara så kan de ju, de som har saknat den, bara komma och hämta. Hallå, ja? Hallå? Hallå? Det är ju när fukten i och med att det regnar ibland när man kör. Det är ju det som gör att det blir lite svårt att hålla torrt i alla kläderna. Hallå?